Och då har Conny förmodligen fått på en ljus. Nej, nej, det kan vara roligt att få på film. Och smeker man upp den så bara var det länge. Ja. Där, kom, nej, det är jävligt. Det är fin ljus ju. Ja. Åt ljus i alla fall. Ja, det är ju för dumt. Jag sa att jag inte skulle ta hem någon fisk. Nu blev jag ju tvungen att släppa ett spår. Nu får jag inte så jävla lite. Nej, den var lång som fan då. Ja, det var satan vet. Vit och fin den är på magen också. Ja, det var en del grannar i USA idag faktiskt. Mm. Och så kan vi berätta att Conny har tagit en gädda på nästan 5 kilo idag. Den fina, fina är den och zoomar in den en gång så. Ah, kan jag ju fejt. Och till alla yrkesfiskare vill jag bara säga att den åker tillbaka igen. Jag har bildbevis på det. Yes. Jävlar, den hoppar nästan upp i båten igen.